Jag ska hålla kvar i ukulelen och så ska vi spela en låt som kanske inte är klassisk ukulele-låt om man säger så. Ni får höra sig. Vi säger kanske inte en klassisk gruslåt. Här. Nej, kanske inte är. Men vi är ganska välkänd tror jag för de flesta som är lite äldre. I våran ålder. I våran ålder. Men i våran, som sagt, har det våran fattning där. Ja då. Det låter inte riktigt som original, men vi gör det. Tempo, tempo, tempo. Jajamän. En, två, tre, fyra. She's the passionate one. Oh, yeah, it was like lightning. Everybody was frightening. And the music was soothing. And they all started moving, yeah. And the man in the back said, everyone's drinking and turn to a ballroom beats. And the girl in the corner said, boy, I want to walk you in and turn to a ballroom beats. Ballroom beats. Ballroom beats. Ballroom beats. Då är det på riktigt rock'n'roll.